I am the devil. Abbe, bakom dig, hjälp mig. Jag är också död. Jag springer och hjälper sig. Undrar om jag inte ska spana ett fordon. Ja, ta en Rhino och åk mot C. Jag tar en Rhino då. På vänster sida. Vänta, Pave. Ja, ta ut den. Ja, du är på andra sidan. Ta ut den så kommer jag in. Dude, come on. Ah, Pavel, du kunde bara kräla ett mot. Spana på Rhino, bro. Ja. Sorry. Rhino. Plattar du till hans ansikte eller? Nej, han klarar det. Akta mig. Det ser ut som att han fick. Jag fick också. Nu kör vi uppe. De håller på att ta det C igen. Jag kom. Bakom dig, Pavlos. Pedro, du vet att du tar liv av mig när du boltar sådär. Ja, men du gick bakåt. Jag förväntade mig inte det. Ska vi gå mot B, eller vad? Ja. Gå och ta Rhino och kör dit den. Jag springer längs. Above. Thank you. Vad är det som gjorde det? Åh, herregud. Tog ingen Rhino dit, eller? Nope. Jag har kontakt. Ja, det är bra. Nej, fitta! Yes, jag fick två. Jag fick den eller två till. Ja, men du slår riktigt dåligt där. Ja, fast jag fick ju några. Jag vet. Fick några, fyra. Skit samma. You can't resin. Jag tar en Rhino. Nej, jag fick inte så många. Fittlen! Ta Rhino och åk mot C. Jag tar en ny Rhino. Mot C igen? Ja, de håller på att ta dem. Skitvapnet. Akta Pave. Backa. Åh, fitta också. En tank som är död. Hey, help me here, raise me here, help. Om du trycker på två ninja så kommer du, då blir du gunner. Back, see, hey, guy, stairs, guy. Here, you stairs, help, raise me. Han håller på att dö. Thank you. Fan, så tog de sig, alltså. Hur skjuter han upp? Uh,
Jag är bakom här och får någon som är utanför. Jag är också där. Aha, vänta, vänta, jag kanske kan ta upp bägge. Jag börjar med Nidrullas. Rise and fight again! Fittan. Just declare 0403 squad defense target Bravo at all other units push towards target Bravo defense target Alpha please. Shut the fuck up, you fucking noob. Jag lär att jag spelar in så jag. Jag fick de där jävla bögarna. Någon har en heal att hon bara till mig så tar jag den gärna. Still där. Why? Kom närmare Branne. Nej nej, Pavel hoppa upp bara. Jag kan inte, min gubbe kan inte göra sånt. Du hoppdammar du. Bakom dig Pavel. Ja, min gubbe fick först dick och sen jag. Jag fick dick för att den här jävla åsnan dödade mig. I våra klag jävlar. Fucking pallas. Jag börjar se. Ah, fitta. Är Rhino kvar eller? Nope. Bana A eller B? A eller B? Jag är på B. Det är ingen anti-tank där. You fucking noob, Lysel. Fan vad dåligt. Riktigt kallt. Vad ska vi göra? Gå mot C eller? Märkte ni att den där killen blev tyst efter att jag sa chatten fuckade? Efter att jag sa chatten fuckade. Märkte ni att jag spelar in lite? Och då hörs Skype samtal? Japp. Yep. Så betalar royalty sen när du känner. Nej, jag känner fjärder igen. Men jag vill nog lämna sig till allihopa. Jag förlorar AB. Dude, chill with the fucking fire, man. No. Losing A and B, chaps.
Loading coordinates, rally and capture. Den vill inte ladda om mitt vapen. Vad kör du? Så kör du för klart. De kommer här mot C bakvägen. Hörrni, de tar C. Jag är på Rhino duty. Det ser ingen Rhino. Det finns en Rhino och nu en Predator. Nej. Jo. Är det bytt squad då? Nope. Det ser jag. Death to America. At last, fitting service for our might. Hostile armor. Defend armor. Jag har 15 kills, jag ligger näst sist. Hur är det ens möjligt? Your help is appreciated. Där, de kommer från bron, från B. De går mot B, eller? Mot A. Så grejen är att lämna C, vi torskar C sekunden efter att jag lämnar. Räddade ditt liv där, Pantas. Så fick jag inte poäng. Han kommer. Ja, han kommer här. Bakom dig, Pavlos. Borde låta alla kunna capa. Alien, mutant, heretic. Vi går mot C, vi håller på att torska C eller fortsätta försvara A. Jag drar mot C. Akta på över, fan bron kan bli riskabel alltså. Folk är här inne. Ja, det är en bron. Bye-bye.
Gör actionrepliken till mitt YouTube-klipp. Du måste be. Ja, vakta, de kommer bakom dig på det. Stop shooting at me, for fuck's sake. What we seek can only be found in death. Ja, 19-7 hade jag. 10-7.